Var jobbar du någonstans? Mitt namn är Sofia Öberg och jag jobbar på ett företag som heter Artex. Där jag jobbar som projektledare. Och framför allt har jobbat med ett projekt, ett internt hållbarhetsprojekt som vi jobbar med. Vilket är det här? Det här, nu får du berätta mer om det här projektet. Ja. Vad ni håller på med. Det här är alltså gamla tågsäten. Som vi då har tagit tillvara på och skapat ett nytt material. Som vi nu har döpt till Textrain. Mm. Och vad gör Artex i sin helhet? Är det ta vara på tågsäten bara? Nej, Artex är ju en stor tillverkande industri. Vi jobbar ju väldigt mycket med sömnad, den typen av applikationer. Vi har egentligen fyra olika affärsområden där tågrenovering är en utav dem. Vi gör också en hel del annan renovering, om man säger kontorsmöbler. Men ja, tågrenovering är ett stort affärsområde för oss. Där vi då tar in gamla tåg som kommer och sen renoverar tågen. Och framförallt då så får vi enorma mängder skum och textil som idag går till förbränning. Och vilket vi såg då här för x antal år sedan att det här måste vi göra någonting med. Och det arbetet har ju då resulterat i det här nya materialet. Och hur många ton pratar vi här, eller kvantiteter är det som ni tar vara av de här tågsätena? Ja, vi har ungefär 100 ton årligen som vi skickar till förbränning. Och det är ju någonting som vi ser att det inte är cirkulärt. Utan vi ser att det här materialet som vi faktiskt skickar iväg är någonting som går att göra någonting bättre av. Vi skulle kunna använda det i alla fall en eller två gånger till innan det sen kan gå till förbränning. Mm. Så ni tar vara på 100 ton av säten som annars skulle slängas? Ja. Är det hela slängkvantiteten, de här 100 tonnen, eller är det någonting som ni inte klarar av att hantera? Alltså hela vår idé eller affärsidé är ju att när vi renoverar tåg så vill vi behålla så mycket av de strukturerna, alltså det som är metall. Och det är ju ur ett hållbarhetsperspektiv, att vi vill inte utvinna ny metall, utan därav. Men ofta så är skummet uttjänt. Men det avfallet som är ju textil, framförallt textil och skum som vi får. Om du skulle tipsa någon som skulle vilja starta ett bolag med mer cirkulära affärsmodeller, vad skulle du tipsa den personen om? Jag skulle nog vilja säga att nätverk är en stor del. Att ta del av både vad andra företag gör, men också titta på vad andra företag har för restströmmar. Nu skapar vi tittar på att ta hand om våra egna restströmmar. Men det finns ju också många företag som har restströmmar som kanske inte har tid eller energi eller intresse av att titta på det. Men sen tror jag också att det är viktigt att ska vi rädda världen, om vi får säga det så är det ju också viktigt att vi allihopa företag samverkar. Det får liksom inte vara en one-man show, utan vi måste försöka hitta vilka samarbetsytor kan vi ha mellan företagen på ett litet annat sätt än kanske bara den traditionella liksom, businessen. Och hur lyckades ni samverka med de här stolarna som skulle slängas? Ja, alltså stolarna i sig, det är liksom ingår i vårt renoveringsuppdrag att ta hand om det här. Men det som vi framförallt ser är att vi kan se synergin mellan att vi renoverar tågsäten, men att vi också gör en hel del ny produktion till andra möbelföretag där vi kan ta tillvara det spillet som kommer då från tågrenovering. Och vår förhoppning är att man skulle vilja tillföra det tillbaka till tåg. Men i dagsläget kan vi tillföra det i alla fall till en annan bransch, vilket är möbelbranschen. Så man kan liksom se synergin mellan att vi tar ju egentligen avfall från en av våra branscher eller affärsområden in till ett annat affärsområde. Vi har den bredden, men alla företag har inte det. Mm. Och det är därför jag menar att samverkar man mellan företagen så kan ju någon ha någonting som är andras guld. Liksom så.